Det luktar mat! Tack för teet, Irene. Vi ses sen. Billy! Billy, vänta! Då sa jag, krabban, om du vill uppföra dig så där, så gör det. Det är inte mitt fel att du går i sidled. Va? Avokado. Mat! Inte vilken mat som helst. Kakor! Aj! Vad varmar de med? Kakor, du brände dig, Filly. Ja. Men jag vet något som får mig att må bättre. Kakor! Aj! Så börjas det igen. Filly! Kakorna är för varma! Okej, jag väntar. Inget problem. Men titta! Är det där en fågel? Va? Aj! Okej, nu. Aj! Finley är helt galen i kakor alltså. Finley är galen i mat. Punkt. Men nu då? Aj! Vi måste hjälpa honom. Så, nu kommer du ingenstans. Är det mysigt, Finley? Mysigt? Jag kan inte röra mina vingar. Lukas, är det så där spindlar, du vet, tar hand om maten? Jag förstår inte alls vad du menar. Åh nej! Aj. Vi får nog lägga i nästa växel. Japp. Aj. För varmt. Aj. Fortfarande för varmt. Hoho, här borta. Vi ser läcker ut. Det smakar så underbart. Kakor! Kakor! Nu är fast! Släpp ut mig! Jag måste äta kakor! Det är för ditt eget bästa, Filly. Kakorna är fortfarande för varma. Släpp ut mig! Det skulle vara så mycket enklare om du bara lugnar ner dig lite. Hur ska det gå till?